Jättetrevligt att vara här. Ni får gärna avbryta och fråga om min skånska är obegriplig, så får ni gärna avbryta mig. Jag var här i fjol och är jättetacksam att jag får vara här i år med. Då tänkte jag att prata lite längre perspektiv än vad vi gjorde här alldeles nyss. Och presentera en strategi som jag själv använder och som jag äntligen har fått mina barn att använda också. Det tycker jag är kul. Fungerar väldigt bra. Kräver ganska lite tid. Och jag har kallat den för det namnet L2H2. Kan man fråga sig vad betyder det? Och som vi ser här så är det någonting som börjar långt ner till vänster och slutar långt upp till höger. Så det är en tydlig stigande trend då. Så här ser det ut. En kort agenda. Styrka, föder styrka eller gör det? Och det är det vi ska titta på då. Och det bygger den här strategin på. Jag heter Tobbe Rosén. Och jag har hållit på med trading aktivt på heltid sedan 2007 och handlat med aktier sedan 1985. Säger man 85 på norska? Ja, sedan 1985. Och sen har jag haft ett antal företag som jag sålde då av mellan 2006 och 2007 inom det mesta, inom IT. Och jag har även haft en racingskola utbildat racerförare, har gjort många kända sådana. Men det är en typ 35 kilo sen ungefär. Men i alla fall, det är jag lite kort. Och trading har jag hållit på med nu som sagt sedan 2007 på heltid. Och precis som han var inne på här, det största problemet jag hade när jag började med det här. För min vanliga handel gick fantastiskt bra. Men när jag började trada på heltid så helt plötsligt så gick det inte alls lika bra. Och det tog ett tag innan jag förstod vad det var som var problemet. Och problemet var att det var en sak att satsa på någonting som man skulle kunna behålla länge. För, och speciellt den perioden där 2003 och framåt där, så var det ju väldigt, i princip allting gick ju bra om man bara inte sålde det. Så gick det ju bra. Och med den känslan gick jag in och blev aktiv daytrader då. Helt plötsligt så hade jag en påse pengar som min fru varenda dag frågade hur mycket pengar det blev idag. Och det där var väldigt frustrerande att veta att jag alltid skulle redogöra för hur det hade gått idag. Och gick det då dåligt på förmiddagen när jag började handla så hade jag det i bakhuvudet att när jag kommer hem i eftermiddagen nu så här, gick det där då? Så jag visste att det där kom varje dag. Och det var rätt frustrerande att veta att man hela tiden skulle redogöra för hur bra det gick. Och det gjorde att man tog ibland och sidosatte sin riskhantering och satsade för mycket pengar. Och kanske spelade bort det mesta. Det blev mer av ett lotteri på slutet där då. Och då bestämde jag mig för att skriva en tradingplan. Alltså någonting som talade om, precis som vi pratade om här innan. När man flyger så har man ju en checklista. Och det ska vara likadant tycker jag när man handlar med aktier. För problemet är, vi är väldigt, kan tänka logiskt och strukturerat och veta vad vi ska göra vid varje tidpunkt. Men sen så fort vi har satt pengar i spel, då är det väldigt lätt att känslorna tar över. Och känslor och trading, det är någonting som vi inte har ett smack nytta av. Tvärtom, de jobbar helt och hållet emot varandra. Så du började skriva en tradingplan och från 2008, blev färdig 2010. Och då gav jag ut den som en bok som heter Winning Trading. Och sen har jag skrivit 4 böcker till. Den senaste boken gav jag ut för exakt ett år sedan. Och den handlar om Ichimoku och candlesticks. Och nu håller jag på att skriva 2 böcker till. Som kommer ut förhoppningsvis nästa år. Det är väl ungefär min, kan man säga, tradingkarriär lite grann då. Det jag ska prata om idag, det är, har ju döpt det här till styrka, fröde, styrka, frågetecken. Och det, precis som föregående talare var inne på, så är det en sak att titta på en trend som precis har börjat. Där är ett beteende. Och sen på vägen upp i trenden så beroende på hur långt den här trenden har gått så blir det ett annat beteende. Det är någonting man ska ta hänsyn till. Något som man också ska ta hänsyn till det är att beroende på vilket tidsperspektiv man tittar. Tittar man på riktigt kort sikt så är det ofta det vi kallar på svenska i alla fall jämviktspendling eller mean reversion då. Och det skvalpar upp och ner oftast mellan tydliga nivåer. Tittar vi däremot på 1 till 5 dagar så är det också lite så här skvalpande jämviktspendling. Men från vecka och uppåt så är det lite mer trend. Och på medellång sikt så har vi också ganska tydliga trender som är väl. När någonting väl har satt fart så
har den tendens att fortsätta i samma riktning. Det är när vi tittar på kort till medellång sikt då. Men däremot om vi ska leta upp aktier som kommer gå riktigt bra kommande år, vilka ska vi titta på då? Vad tror ni? Jo, ska vi hitta de här riktiga raketerna, då ska vi leta efter aktier som har gått dåligt under lång tid. Som gärna är fundamentalt starka men som har gått dåligt. Men vi ska inte köpa dem bara för de har gått dåligt. Vi ska köpa aktier som har tappat mycket i pris, som har bra fundamenta men som börjar vända upp. Och här har ni ett ypperligt verktyg i Investec. För att det är ju en sak att man tycker att saker och ting vänder upp. Och det är framförallt om man sitter positionerad i det, så har man väldigt lätt för att se att någonting rör sig i en viss riktning. Det kan man intala sig själv väldigt mycket då. Men att vänta på att en aktie som har tagit mycket stryk faktiskt vänder om så att den är positiv både på kort, medel och lång sikt när de har tagit mycket stryk. Där hittar vi oftast de som sen blir raketer under det kommande året. Den här strategin som jag kommer att prata om nu, den är på lite kortare tidsperspektiv då. Och den här har jag själv kört i många, många år. Men sen när min son skulle börja köra den här för några år sedan, så tänkte jag att då vill jag att han skulle få en bra start. Så då la jag ner lite krut på att titta på lite anomalier och tids, hur det brukar vara över tid på året då. Och då kom jag fram till, för jag körde statistik på det här för ett antal år sedan. Nu är den statistiken i och för sig hämtat från den svenska börsen. Och det var det så att den första handelsdagen i månaden, det var den bästa. Och det har jag haft i mitt bakhuvud alltid. Ända till han började handla då. Och så tänkte jag måste gå igenom det här från början igen och titta. Det visar sig att det är inte längre den bästa dagen. Utan den bästa dagen i månaden, i alla fall på den svenska börsen, det är sista veckan där är de bästa dagarna. Den 26, den 31 och den 30, de månaderna vi har 31 dagar då, de är de starkaste. Och generellt sett de senaste 10 åren så är det den 26 som har varit den bästa. Och då vet man ju det, att om man då ska handla någonting som man ska behålla ett tag, så det är bra att man kommer in när man redan får lite skjuts så att säga i början då. Så det är bra att ha i bakhuvudet. Något som också är bra att ha i bakhuvudet, det är de här, jag vet inte hur mycket ni brukar titta på det, men det här med säsongseffekter. Och det finns några säsongseffekter som jag tycker är väldigt intressanta. Bland annat, något som är signifikant belagt, det är att det finns olika typer av julrally. Det finns ett kort julrally, det finns ett längre julrally. Ni säger jul på norska med va? Eller? Ja, jag vet. Så att jag pratar om något annat. Ja, i alla fall. Och det är ett väldigt, väldigt bra fenomen, om vi tittar på large cap då, för vi ska helst titta på large cap för den här strategin, det är att man köper ungefär en vecka, en uge, innan jul. Och sen behåller man det där en jättebra överkastning till direkt efter helgerna, i mellandagarna då. Och även in till det nya året. Så just i december månad så ska man vara som mest aktiv ungefär i mitten på månaden. För där brukar vi ha ett väldigt bra rally upp. Så det vill vi gärna profitera på. Och något annat som är bra, det är den här årsskifteseffekten. Där är också en positiv drift upp de sista dagarna in på det nya året. Så det vill vi också dra nytta av då. Och som jag sa innan, så på lång sikt från 6 månader uppåt så ska vi leta efter aktier som har fallit väldigt mycket och som vänder upp. Det är de som brukar ge oss den bästa utvecklingen då. Och på medellång sikt så ska vi istället titta på de som har gått väldigt starkt. Så fundamentalt starka aktier med bra fundamenta som har fallit länge, de ska vi vara beredda på när vi ska titta på aktier på riktigt lång sikt. Jag kallar det för 1-2-3-vändningar. Men det är ingenting annat än det som han visade, om ni såg i Hydro, Norsk Hydro, så såg han att den aktien hade fallit ganska länge. Och så hade han ett antal medelvärden då, där den översta medelvärden i den fallande trenden, det var ju långa 200 dagars glidande medelvärde. Och den hade ju precis gått upp och studsat mot den. Och en så kallad 1-2-3-vändning, då tittar man på den toppen som är senast innan den här lågpunkten. Att den ska ha tagit ut den toppen också och är 200 dagars glidande medelvärde. Och sen prestera en ny högre lågpunkt. Hängde ni med på det?
Så när man ser att den tar ut den plus den senaste toppen vi har och sen så gör en ny högre lågpunkt än det som vi såg här nere, då har vi en så kallad 1-2-3-vändning. Då är den aktien värd att haka på lång sikt. Då brukar den gå väldigt, väldigt bra. Något som också är bra det är om en aktie har fallit under lång tid. Fortfarande pratar vi samma typer av aktier. Har den fallit under lång tid och sen här nere så förväntar sig kanske placerarna att det ska komma fler dåliga rapporter och så kommer den aktien med en rapport som är mycket bättre än väntat. Det också brukar vara bra startskott på att vända upp då. Det är på lång sikt. Men på sådär 3-6 månader, då är det så att styrka föder styrka. Och precis som man var inne på här, många tittar ju på RSI, de här momentumindikatorerna, när de kommer upp över 70. Så säger man, nu är aktien överköpt, nu ska den snart vända ner. Och jag vill påstå, i stigande trender är det precis tvärtom. Att det går upp över 70, det är snarare ett tecken på att det är bra tryck i aktien. Och det trycket försvinner oftast inte så här. Så när vi har bra tryck i en aktie uppåt, då ska vi istället haka på. Vi ska inte gå emot det, absolut inte gå emot det. Så vi köper aktier som är starka, styrka för definitivt styrka i det jag kallar för medellång sikt, 3-6 månader. Då. Och här har jag bara tagit fram en tabell som visar att vi har ingen direkt överkastning på kort sikt när vi får nya högre högsta, men vi har det på lite längre sikt. Då. Den här modellen som jag då kommer presentera idag, den utnyttjar det här med att köpa aktier som stiger och har stigit under hela den här perioden som vi tittar på. Men där är en del saker som man ska vara lite försiktig med då. Men jag kommer ta dem en liten stund. Och så ska vi behålla de här aktierna. Så vi väljer ut 5 stycken aktier och så behåller vi dem hela nästa kvartal. Och sen nästa kvartal så gör vi samma sak igen. Och de aktierna som då är med, som var med förra kvartalet, kanske 2 eller 3 stycken eller allihop. Om de är med vid nästa körning så får de vara kvar. De andra säljer vi av och så köper vi 2 nya av de som är starkast då. Det är principen kan man säga. Och så behåller vi dem hela dagen då. Och det vi gör det är att vi en vecka innan månadsskiftet så kör vi fram en lista på de här aktierna som är starkast under det senaste kvartalet då. Och sen ska de ha det jag kallar för ett L2-H2-utseende. Och det innebär att de ska börja någonstans i det nedre, härifrån blir det från er då, i det nedre vänstra hörnet på 3 månaders sikt. Och sen ska de vara någonstans i det övre högra hörnet på 3 månaders sikt. Så de ska så här flyttas uppåt så då. Och sen behåller vi de aktierna som sagt hela det kvartalet då. Och i Investec så finns där en, nu vet jag inte om det är alla versioner, jag hoppas att i alla fall, annars får ni köpa till det. Där finns i alla fall någonting som man kan skapa ett så kallat aktieuniversum som är väldigt, väldigt användbart. Och det här aktieuniversumet då, där har jag lagt in alla de aktierna som är aktuella för mig på svenska börsen då, nämligen large cap. Och sen har jag lagt in de största, hoppas jag, mest likvida aktierna på den norska börsen då. Kruxet med det här är att när man ska göra det här så måste man ha minst 5 aktier som fyller det här kriteriet. För alla kommer ju inte gå upp och man måste ha någon form av lite riskspridning kan vi kalla det för. Så att när man gör det här så ska man titta på att de här aktierna då har utvecklats enligt L2H2. För har de inte det så är de diskvalificerade. Och det fina här är ju också att här ser man ju direkt det som jag pratade om innan. Om man nu tittar på det här på lite längre sikt då, så kan vi ju se direkt med de här pilarna vilka aktier som är positiva både på kort, medel och lång sikt. Och här nere har vi några aktier då på den svenska börsen. Men principen är exakt detsamma oavsett naturligtvis vilken börs vi kör på. Och jag körde det här nu i veckoslutet som gick då.
Och då kom de här aktierna fram på den svenska listan då. Och har sorterat det på det senaste kvartalet som ni ser där. Det här aktieuniversumet då som heter Large Cap. Har sorterat det. Och här har jag de starkaste, de aktierna. Som du bara klickar på den senaste kvartalet. Det finns en flik som heter statistik i alla fall på den svenska delen då. Klicka på statistik på det här universumet. Och sen klickar ni på senaste kvartal. Då får ni fram de aktierna direkt som har gått starkast då. Det är jätteenkelt. Och ni gör exakt likadant på norska börsen naturligtvis. Men det räcker inte riktigt där. Ni måste göra lite till med det här. Och där är ett par regler. Ett är att på den här sista kvartalet som vi har då. Och nu är det ju från juli månad till den sista september. Nu är det ju dags att göra det här i september då. Och då är det så här. Vi får inte, nu ska vi se, jag brukar rita på skärmen. Men vi får inte ha... Här, om vi tittar här, så får inte den första månaden får det inte vara en signifikant ny lägre lågpunkt. Utan från juli här och fram hit här så ska alltså aktien ha stigit så att den befinner sig i det över högra hörnet och inte har rekylerat ner för mycket. Det får inte vara så att den har stigit jättemycket första månaden och sen börjat falla tillbaka ner. Och så är det fortfarande den aktien som har gått bäst på 3 månader. Men aktien kan ju ha kommit över och kommit in i en fallande trend. De får inte vara med. Det får inte heller vara så här, även om precis som man sa innan, att det kan ju mycket väl vara så att de flesta aktier avslutar sin stigande trend med kallad bananformation eller parabolisk formation då. Och även om de gör det så vill vi inte vara med där, för problemet är att det är precis som man sa, de är ofta på väg att avsluta sin resa. Och då är det stor chans att de avslutar den resan under våra kommande 3 månader. Och det vill vi ju inte. Men frågan är här då, och då är det ju härifrån vi tittar. Så frågan är ju då på den här aktien, om den fyller det här kriteriet. Vad tror ni? Är det en L2H2-utseende i den här aktien? Hyfsat. Det får inte vara en jättetydlig lägre lågpunkt första månaden. Hoppsan. Så. Men det anser inte jag att det är heller. I den här, utan den har en snygg stigande trend. Den här aktien är godkänd. Det är Hennes och Mauritz i Sverige då. Så vad man gör då är att det är en som man bockar av utav de eventuella 5 aktier som man ska ha med sig då i nästa kvartal. Hänger ni med? Någon hänger med? Ja. Annars får ni säga till. Den här aktien då, den har börjat som vi ser här nere någonstans då. Fortsatt, den hade en ny lägre lågpunkt där. Det är lite varningssignal där, men jag anser att den ändå har en så pass tydlig trend så att jag anser att den här också är godkänd. Nästa då, vad tycker ni om den här? Den tycker jag är för tydlig. Här har vi en ny lägre topp, en ny lägre botten här borta. Och den är för sen, den botten. Det får inte vara mer än en, den här lågpunkten som vi har här. Den måste vara inom den första månaden här. Är den längre bort i tiden så anser jag inte att den är okej. Så den här får inte vara med. Den har presterat den och haft för brant uppgång alldeles här på slutet. Risken är stor att den här närmar sig en topp och vänder ner. Så den får inte vara med. Nästa aktie, Autoliv. Vad tycker vi om den? Det är samma sak här. Den har inte stigit under hela, utan har en markant nedgång här och en ny lågpunkt som är väldigt sen i den här perioden. Vilket innebär att jag tycker inte att den heller får vara med. Vad tycker ni? Alltså, håller ni med bara för jag sa det? Ja. Så den får inte heller vara med. Nästa aktie då. Det är Stora Enso. Vad tycker vi om den? Har den en snygg L2H2-utseende tycker ni? Den har stigit, men jag tycker utifrån det här att den är lite för mycket banan eller parabolisk. Så att med den paraboliska uppgången så är det stor chans att den under den här 3-månadersperioden kommer toppa. Så den får faktiskt inte heller vara med, tycker inte jag. Så jag säger att den är falsk. Den här då, har vi någon snygg trend i den här aktien? Lupe, Lundin Petroleum, vad tycker ni? Är det någon snygg trend? Har den gått här nerifrån och hit upp, tycker ni? Nej, det har den inte. Den är nästan sidledes, så den får inte heller vara med. Det är inte någon tydlig trend i den aktien heller, tycker inte jag. Den här då, den har börjat här nere. Vi har en ny högre botten. Hade den botten där borta varit lägre så hade den inte fått vara med. Men så som den ser ut här
så tycker jag definitivt att den ska vara med. Så den får vara med. Den är godkänd. Nästa, ICA. Vad tycker vi om den? Den har visserligen gått in i... Det är så här, det är ett par saker. Vi får inte ha en ny lägre lågpunkt efter en månad. Det är ett kriterie. Vi vill inte ha en sån här parabolisk uppgång. Det är nästa kriterie. Och sen det tredje kriteriet som vi inte vill se. Det är att vi har fått en rekyl här uppifrån som är mer än 38%. Och ligger den där runt 38% så vill jag ha någon form av mer bevis på att den här aktien befinner sig i någonting som är värt att följa. Och då vill jag gå in och titta som han gjorde innan på RSI och titta på den tekniska analysen så att aktien ser tekniskt sett intressant ut. Och tittar vi här på ICA så ser vi att ICA, den har definitivt haft en snygg trend. Men sen har den någon form av lite toppig, vi ser att den har punkterat den här med att gå tillbaks. Så ser vi att den här lågpunkten som är här, den har den punkterat. Och den har sen inte lyckats etablera någon ny högre topp efter det. Det finns ju en viss risk för att den här faktiskt är på väg att vända ner. Men vad jag då tycker att man ska göra det är att man går in och tittar. Hur ser den här aktien ut rent tekniskt då? Ja, vi kan se att RSI befinner sig ganska långt ner. Och om inte RSI bildar en ny lägre lågpunkt utan bryter upp över den här nivån så tycker jag att det är intressant. Den har en positiv volymbalans. Jag tror med den här rekylen att den är hälsosam och att aktien kommer dra vidare uppåt. Så i min värld så får den vara med. Hade det däremot varit en rekyl som var mer än 38% eller runt 38% och vi såg att den hade kanske en avtagande negativ volymbalans och kanske negativa divergenser i RSI eller någonting då. Då hade jag förmodligen ratat aktien och sagt att den inte fick vara med. Så den får vara med tycker jag. Den är godkänd. Vi var ju inne på det här. Hur många här inne har en nedskriven tradingplan med checklista som ni följer? 3, 4. Jag kan säga det låter ju skittråkigt med tradingplan, eller hur? Det låter som någonting som inte är skoj. Jag tror många gånger att det beror på att jag driver tillsammans med en kille ett utbildningsprojekt som heter ST3. Vi utbildar traders under ett års tid i Sverige då. Och under 2 månaders tid så måste alla skriva sin egen tradingplan. Och det där är nog det som de flesta gnyr och gnäller och tycker är tråkigast och det så. Men jag tror många gånger, jag har sett så många tradingplaner nu. Jag tror det till mångt och mycket beror på att de flesta skriver, för att uttrycka sig på klar svenska, jävligt tråkiga tradingplaner. Och om man gör den lite rolig med mycket färg och framförallt, vad är det som får oss att drivas och göra det som vi brinner för? Jo, det är ju om vi sätter upp mål för oss själva som är väldigt tydliga och som lockar oss mycket att gå mot, eller hur? Som tradingplanen är präglat av sånt som vi brinner för och som vi vill uppnå och vi vill komma med vår trading. Gör man tradingplanen så är den ju för det första lite roligare att titta i. Och om man sen gör tradingplanen, jag har jättemycket färger i min tradingplan, sånt som tilltalar mig. Så tittar jag på en strategi och sen har jag ett flödesschema som visar då, vad är det för typ av marknadsfas vi har? Är det då min reversen, är det trend eller vad är det vi har för någonting då? Då kommer jag in och så ser jag direkt vilka strategier är då trendföljande strategier om vi har fina trender och vilka är då utbrottsstrategier och så då. Vilka är det som jag har bara för uppgång och vilka har jag bara för nedgång och vilka är både och. Så man ser det direkt. Och sen har jag checklistor. Jag har så här ser det, till exempel, jag tog med den här bara för att ni kan titta på den sen då. Så här ser till exempel min, för den här L2H2, så här ser det ut i min tradingplan. Och då ser jag direkt, är den grön uppe i huvudet här? Då är det bara för uppgång, denna strategin. Då vet jag det. Jag ser också på hur lång sikt den ska handlas, på 3 månaders sikt. Och sen är alla mina strategier indelade i 3 delar. Den första kolumnen som vi har här, det är vilka krav som måste vara uppfyllda för att jag ska få köpa. Och mitt kolumnen, det använder jag för att sätta larm. För oftast är det så när vi har en strategi att då vill vi ju gärna ha reda på precis. Vi vill inte ha reda på, ja nu har det hänt. Vi vill kanske ha reda på, nu är det på väg att hända.
Och då kan jag använda till exempel som han var inne på att när vi är 0,1 ATR till exempel under en viss nivå för en utbrottsstrategi så går larmet. Och då vet jag det, aha, jag ska sätta ett larm 0,1 ATR under en viss motståndsnivå till exempel. Och så ska det här och det här och det här larma. Då kommer det upp i min screen eller när jag sitter och scannar mina aktier så kommer det upp då. Sen för att jag ska få köpa så har jag gjort så att till vänster om alla de här så har jag kryssrutor. Så vill man kan man ju skriva ut de här och ha det för sina strategier så man verkligen mekaniskt kryssar i. Okej, jag har sorterat fram large cap aktier som fyller det här kriteriet och det är de starkaste under de här senaste 3 månaderna. Jag väljer ut dem bara som har ett L2H2-utseende. Det måste de ha, annars får jag inte handla dem enligt denna strategin. Och i mitten så har jag då hur ska jag sätta mina larm. Och sen när jag väl sitter i position. Problemet med oss människor är att när vi väl har satt pengar i marknaden så tar känslobiten över. Det är ungefär som om, är det någon här inne som har provat att banta någon gång? Jag har gjort det en och annan gång kan jag säga. Och när man ska banta, heter det banta på norska? Vad heter det? När man ska gå ner i vikt. Slanke, säger jag. Okej. Men om man ska göra det då, jag kan säga, det är jag proffs på. Jag vet precis hur man gör teoretiskt. Praktiskt så kan jag säga att det går inte alltid lika bra. Men kruxet är att när vi ska slanke sig då, det sämsta man kan göra då, det är att gå och handla mat när man är hungrig. Hur tror ni det funkar? Eller typ om man har en skål. Jag hade alltid skumbananer före mig när jag satt, bredvid mig när jag satt och tradea innan. Och så gick det jättebra. Man var fullt inne i sin trading. Och så på eftermiddagen så bara skrek det i magen. Man blev hungrig. Man ville äta. Och så tänkte man, fan, jag skulle ju inte äta det där jävla skumbananerna. Och så tänkte man, men andra sidan en skumbanan. Hur farligt är det? Och så tog man en. Och hur många tror ni man tog sen? Ja, man åt ju till den där var slut. Och det är samma sak med trading. När vi har satt in pengar i marknaden, då tar direkt i samma sekund känslorna över om vi inte har en tydlig handlingsplan. Gör den. Och därför så ska vi också ha en handlingsplan för hur ska vi göra när vi ska kliva av den här affären. Och då ska det vara lika tydligt hur vi ska göra vår exit. Både om målet nås eller om det visar sig att den går emot oss då. Så vi ska ha det klart och tydligt, har jag alltid i min högerkolumn då. Och då vet jag, det är aldrig något snack om hur jag ska handla en strategi. Så har jag på alla mina strategier. Och det är ett väldigt enkelt, smidigt sätt. Man kan göra det på andra sätt, men så här har jag alltid det i mina strategier. Jag har också hur mycket jag ska satsa. Här är det 1/5. Jag köper det här för lika mycket som jag har ungefär. När jag tittar på mina långa positioner så köper jag det här för ungefär 1/5 av en riktigt långsiktig position. Och då vet jag i förväg precis hur mycket jag ska satsa när jag gör det här. Det tycker jag, även om ni inte har en tradingplan, så gör åtminstone det, gör åtminstone det här för era strategier, hur ni ska handla. Så har ni i alla fall en början, sen kan ni göra risk och den biten senare då. Men det tycker jag ni ska ha, alldeles oavsett. Så, för att sammanfatta det här lite grann då. Kör en lista. Jag körde även på den norska börsen nu. Problemet var att de large cap-aktierna, de som var bra likviditet på Oslobörsen, så hittade jag bland de första 5 var det ingen, tror jag, som hade en snygg stigande trend. Har jag fel där, eller? Det har inte gått lika starkt i Norge, va? Det stämmer, ja. Men det gör ju inte att man inte ska titta på det här till nästa kvartal. För blir nu nästa kvartal bra så ska man ju köra det här runt den 17 december så ska ni göra samma sak. Eller om ni vill handla på den svenska börsen eller på någon annan då. Det funkar på i princip alla. Beteendet ser likadant ut då. Så kör fram en sån lista. Och det här var då det förra Q1 Q1 i år då. De aktierna som vi fick där. Och sen har jag då, det behöver vi säga inte orda så mycket om. Hur de såg ut och hur de sen gick då, det behöver vi kanske inte titta på. De senaste åren, och den här statistiken som är här, det är sen min son behandlade här. I snitt så ger den här strategin på svenska börsen då med large cap aktier, så ger den ungefär 20-22% per år. Och jag har gjort så tidigare att jag har bara kört den här när vi var i en bull market.
Men sen har jag backtestat och kommit fram till att det är ingen fördel att köra den bara i bull market. För det vi missar då, och det var så roligt för min egen son då, han kom ju i december. Och där hade vi haft ett ganska tråkigt kvartal, sista Q4 i 2018 då. Och så kom han i december och sa, fan, jag tycker inte det var så kul med aktier längre. Nej, varför inte då? Nej, jag har inte gått bra. Ja, men det spelar ingen roll, du ska fortsätta i alla fall. Ja, men jag tycker inte det är kul, och så tyckte han då i december. Och så köpte han i december, sen vet ju alla hur Q1 2019 blev. Och det här plötsligt så var det jätteroligt igen. Det var ju skitkul matcher. Och det är lite det som är problemet. Om man bara handlar i de här positiva marknadsfaserna, så är problemet att de här riktiga rallyna som vi får ibland då, då missar vi dem. Så att därför är det bättre, tycker jag. Det är bättre att handla den hela tiden och vara konsekvent. Sen är det en sak till, och det är ju att beroende på hur man nu definierar en bull market. Om man nu gör det till exempel med 12 månaders glidande medelvärde och så som jag brukar göra det. Så kan man säga i snitt att en bull market är ungefär 5 gånger längre i tid än vad en bear market är. Beroende på hur man nu definierar den då. Och då är ju problemet att eftersom en nedgångsfas ofta är så kortvarig. Så är ju problemet att om man då står utanför så måste det först ha vänt upp. Och så ser man kanske det i slutet på Q1 att det börjar vända upp. Eller Q4. Och så vänder det upp Q1, så missar man hela Q1. Och sen går man in i då fram till Q2. Och så får man kanske ett taskigt Q2. Och sen drar det upp igen och så håller man på sig. Så missar man de här fina resorna då. Så det är bättre att vara konsekvent. Bättre att handla med lite mindre pengar i så fall. Och sen göra det här varenda kvartal. Så summa summarum så är det då att vi ska handla, vi ska ta och köra den här screeningen då. Ska vi göra sista i veckan innan månadsskiftet i mars, juni och september. Det är kvartalen då. Men i december så ska vi göra det ungefär en vecka, så runt den 17 december ska vi göra det här då. Då får vi med oss oftast de aktierna som börjat gå starkt då. De kommer att utvecklas i de flesta fall väldigt bra över jul och över nyår. Så får man med sig hela den resan under Q1 också då. Så då gör man det i mitten på månaden. Och som sagt, det här är sen min son behandlar. Så här bra som det har gått nu de här sista åren, det gör det ju inte. Men totalt sett så ligger den på strax över 20% per år. Vilket är en ganska bra avkastning, tycker jag. Har ni några frågor på det här? Japp. Tusen tack för väldigt inspirerande. Tack. Du har inte sagt så mycket om stopploss och vad du tänker där. Och så det andra spörsmålet är daytrading. Håller du fortsatt på med det? Eller ja. Vad tänker du om daytrading? Ja. Jag har fått två frågor fick jag där. Det ena var då, hur tänker jag på den här strategin när det gäller stopploss? Och det andra var, hur tänker jag kring daytrading och om jag håller på med det fortfarande. När det gäller den här strategin så har vi ingen stopploss. Här är det fritt fall ibland. Men grejen är att det där låter farligare än vad det är. När man tittar, det är väldigt sällan man får såna här dramatiska drawdown i hela de här fem aktierna. Det händer, men det händer inte ofta. Så att den är utan stopploss. Skulle man ha en stopp, så tycker jag att om man tittar på det här L2H2-utseendet, så ska vi ha en stopp, så ska den ligga strax under den allra lägsta nivån för hela, alltså den här tre månadersperioden då. Där under ska den ligga i så fall, om man vill begränsa risken. Så det är en luftig, och det är väl generellt sett så kan man säga det där är en hur stort avstånd man ska ha ner till stoppen. Det råder det delade meningar om. Jag tycker det är väldigt viktigt att man har så stort avstånd ner till sin stopploss i alla strategier, så att man får en tillräckligt bra hitrate. Ja. För lägger man en för tight stopp för att man är rädd att förlora pengar så att säga, så är risken stor att man blir utstoppad hela tiden. Så jag brukar säga att det här med att köpa aktier, det är ungefär som att hoppa upp på en cykel. Om cykeln står still så blir det ganska vingligt om den inte rör sig. Så cykeln måste börja komma upp i fart och tillåtas att vingla lite grann i början till den har fått upp momentumet då. Och det är precis samma sak med en aktie. Den måste börja få upp momentumet och det blir lite vingligt. Så hellre lite mindre position och bredare ner till stoppen. I de allra flesta strategier skulle jag vilja säga så. Och daytrading, ja det gör jag. Dock inte alls lika mycket som jag gjorde förr. Så jag tradar mer på swing.
basis kan man säga, men även lite swing, lite grann daytrading då, men absolut mest swing är det för mig idag. Ja, fler frågor? Den parabolska, varför vill du inte köra? Är det för att den har tendens att sprätta fort? Ja, frågan är här varför jag inte gillar och när det är såna här paraboliska eller bananuppgångar då, varför jag inte vill hänga kvar där. Problemet med såna här problemet med såna här paraboliska uppgångar, det är precis som han sa, Tom han hette. Nej. Okej. Okay. För det är ofta så här, det är precis som han sa, det är ju där ofta de riktigt stora rörelserna blir. Problemet är bara att om det blir riktigt, riktigt stora rörelser så här, så blir det nästan, jag kallar det för Eiffeltorn, då blir det nästan oftast en parallell eller en symmetrisk högersida på de där. Och problemet är, har det gått brant upp i slutet på den här tre månadersperioden, så är det stor chans att det blir en nästan helt symmetrisk högersida under nästa tre månader då. Men visst, man missar en del. Man kan ju också, om man är väldigt, väldigt aktiv, så kan man ju utnyttja den här när man ser att det börjar bli paraboliskt. Men då måste man vara medveten om att när det väl vänder där uppe på toppen så ska man vara ganska snabb och kliva av. För väldigt ofta så blir det, om jag tittar Bitcoin när den var på 20 000 och Fingerprint för de som känner till svenska aktier. Så det var bara rätt upp i himlen och alla taxichaufförer och till och med min tandläkare. När jag kom till tandläkaren en gång så sa hon, är intresserad av trading med och vet ju vad jag håller på med då. Så sa hon, Tobbe, du måste vända dig om och titta. Så hade de två stycken 27-tums skärmar bakom stolen där, tandläkaren. Så. Och så såg jag mina egna tänder, röntgenbilden där. Så jag vill inte se dem, jag är inte intresserad. Så, nej, inte det, titta här, jag har ju en pedal där. Så tryckte de på en pedal och så växlade de. Så hade de en infront bakom på sina grafer. Då. Så hade de grafer på de trades som man hade. Så tänkte jag, fan, jag måste byta tandläkare. Det är inte så jävla kul om hennes position går snett när hon ska rotfylla mig. Så, och just när man är i den perioden när tandläkare och taxichaufförer och andra börjar prata aktier, så ska man vara lite försiktig tycker jag. Och det är oftast i de här paraboliska uppgångarna. Ja. Det første spørsmålet er, du sa du ikke ville ha noe retracement ned til mer enn 38%, men da er du jo på Fibonacci da, så, ja. Så er det litt margin der, så at du for eksempel har til 41%, da, men er du fornøyd, eller som du hadde liksom cut off akkurat på 38%? Varför tar just 38%? Är det för att vi vet ju inte riktigt om den... Om man säger de vanligaste rekylerna i en tydlig, stark och mogen trend, det brukar vara ner till 38 och sen varannan, var tredje rekyl kanske ner till FIB 50 och sen brukar det dra upp därifrån då. Problemet här är att här kommer vi då inte bevaka den så ofta, så vad jag ofta vill titta på, för det är just det här styrka för det styrka på medellång sikt, så ser jag en sån aktie så titta hellre på nästa och se, för om nästa har ett bättre utseende, för eftersom jag bara tar 5 aktier, så tar jag hellre en som inte har börjat rekylera. Okej. Ja. Och så har jag ett spörsmål till. Ja. Men det gäller egentligen det föredraget i fjol, för där var det en vid sidan av mig som fick ett sånt hostanfall, så jag har gått och irriterat mig ett år över att jag inte hört vad du sa. Ja, okej. Okay. Du sa att när en aktie möter motstånd eller eventuellt stötte, så ökar det chansen för en breakout där som volatiliteten ökar. Att du måste följa med på volatiliteten när det närmar sig ett motståndsnivå. Kan du ha sagt något sånt att i sammanhanget mellan volatilitet och breakout? Det kan jag ha sagt. Jag pratade säkert om, kan tänka mig, för frågan var här hur det ser ut när vi har fått en breakout, hur vollan ser ut eller vad man ska titta på vollan. Generellt så kan man säga så här, John Bollinger när han skapade Bollingerbanden så sa han att Bollingerband fungerar så, den visar ju volatiliteten på ganska kort sikt då, standardavvikelsen då 20 dagar mot 20 dagars glidande medelvärde. Och jag har en gräns för mig själv att när vi har mindre än 10% mellan Bollingerbanden, då definierar jag det som låg volla. Och är det under 5% emellan på BBV, då definierar jag det som extremt låg volla. Och John Bollinger han säger så här då, att alla trender föds från låg volla. Och hög volla dödar alla trender. Och grejen är då att det jag gärna vill leta efter när jag ska titta på en breakout, det är aktier som har
extremt låg volatilitet när de bryter upp genom ett motstånd. Och då vill jag se två saker. Ett, att vollan har varit låg inför. Sen vill jag gärna se att volymbalansen har stigit upp mot den här motståndsnivån. Det skapar bättre förutsättningar för att det ska bryta ut. Då ser man att stora aktörer, de stora elefanterna, har börjat smyga. De vill inte visa sig. De är ju ljusskygga, de här stora elefanterna. Så de vill inte visa vad de gör. Men vi ser ju på volymbalansen att nu är de på väg att smyga sig in. Så jag vill se att volymbalansen har tickat upp mot motståndet. Och så låg volla. Och när det bryter ut så vill jag se att de agerar. Och det är inte bara det att de stora elefanterna agerar. För det är ju så här också som vi såg innan. När vi har tajta trading ranger och riktiga konsolideringar. Så är det ju så precis som man såg på de här prisvolymstaplarna. De konsolideringarna vi hade i grafen. Då var det ju absolut mest volym. Nu vet jag att jag drar över, va? Då hade vi absolut mest volym under konsolideringarna, eller hur? Och det häftiga med de konsolideringarna. Det är ju att. I en sån konsolidering, det blir ju en konsolidering när vi har kommit upp i pris då, så blir det en konsolidering för att köparna tycker ju att fasen, nu börjar det bli dyrt. Nu, jag vill nog inte betala så här mycket. Så de börjar tveka och då slutar uppgången. Och säljarna är inte riktigt så övertygade om att priset ska ner så de vågar inte trycka ner priset ordentligt. Och då blir det den här osäkerheten då som ligger och skvalpar. Men det häftiga med en sån här, det är att ju längre den varar, den här konsolideringen, så är lite grovt då kan man säga att hälften av de som köper, det är ju alltid lika många som köper och säljer. Och hälften av de som köper i den här så länge den varar, de tror att priset ska upp. Lite hårt taget då. Och hälften tror, nej, inte alls, det ska ner. Så det innebär att vilket håll den bryter ut, all den volym eller hälften av den volymen som ackumulerats upp där, när det bryter ut uppåt eller neråt så kommer hälften av fel. Och de som har navigerat för nedgång, de har ju sina stoppar någonstans strax ovanför förmodligen den här trading rangen. Och det innebär att då när deras stoppar träffas så kommer ju de bli köpare när de stänger sina positioner mot sin egen vilja. Och jag brukar säga, vi handlar ju inte aktier på börsen. Vi handlar ju andra människors misslyckande. Och det låter grovt och så. Men vi är ju de här barmhärtiga samariterna som hjälper dem som förlorar pengar. Och blir av med dem så vi kan ta vinsterna. Så är det jag brukar kalla för en barmhärtig samarit. Och det är det vi är. Och när andra misslyckas då agerar de inte på logik längre. Då agerar de på känsla. Och det bästa som finns, det är när många agerar på känsla. För då är de inte logiska. Och då, sådana utbrott, det älskar jag. Det har varit länge och många förlorar. Ja, det älskar jag. Tusen tack. Tack. Tusen tack Tobbe. Väldigt bra. Tack. Da blir det en kort pause. Den er ikke så veldig kort, den er nesten en halvtime.